Holmar Lund vinner sin match mot Kullavik med hela 8 eller 9-0. 9-0 tror jag att det blev. Vi ska se om jag får en intervju med första målskytten idag och se vad hon tycker om matchen och hennes tankar kring det. Så, Holmar Lund vinner matchen mot Kullavik med stora siffror. Vad var era tankar inför matchen? Vad hade ni för taktik inför matchen? Ja, det var att vi skulle tagga så mycket som möjligt. Inte gå in med så här fel inställning, utan bra inställning om att laget kan vara hur bra som helst. Och vi kom hit för att vinna hela cupen, så vi taggade till. Det började ganska bra då. Mm. Du gjorde matchens första mål. Kan du beskriva målet lite? Jag vet inte. Det var alla... Jag tror jag bröt igenom och placerade in den. Tror jag. Om du fick beskriva ert spel då, för jag tycker att ni spelar jättebra och jättefin fotboll. Er filosofi? Ja, att vi ska spela runt bollen så mycket som möjligt. Öppna upp ytor för varandra. Våga spela hem till både målvakt och till backlinje så att vi kan börja liksom från längst bak och så arbeta oss uppåt. Typ. Tycker du att ni fick igenom det idag i dagens match? Alltså, såklart man kan alltid spela bättre, men... Vi spelar bra för vår första matchen. Den brukar alltid vara sämst. Kommer ni till final? Självklart. Vinner ni? Absolut. Bra, tack så mycket. Varsågod.